Då hörni är vi framme vid, ja, bakom oss är The Conjuring-huset. Det här har inte hänt innan. Oh hörni. My god! Shit! Nu packar jag lite tajt här nu. Ja. Så jag behöver din hjälp då. Får du kolla här en gång? Det är som jag har 2 meter överhäng. Det är ett jäkla överhäng på mig. Jag vill egentligen nå ner dem här i vattnet, visst tänker jag. Ah, det är jag tänker att jag går sakta framåt, går tillbaka mot containern igen. Och det här är USA, så var de väldigt noga på uthyrningsfirman att säga till oss att ni backar inte utan att ha en människa ute. Precis. Det är därför jag har dig ute nu. Ja, ja. Hjälp med det på, nu åker vi! Då drar vi vidare mot The Conjuring House. Välkommen! Vad sa du Tony om dressen? Jag vill också ha en liten sån här kroppstrumpa. Så titta på nästa vlogg så får ni titta på den. Nästa! Nej. Du, snälla! Nästa vlogg, då är det du som har Johan. På den där. Johan! Nej! Jo! Nej! Jag har ont i knä. Aj! Men den där går inte ens ner på knä. Så det är lugnt. Aj, höften. Ska köpa lite mat. Vi ber dem att fylla upp innan campingen skulle göra. Ja. Så vi ska åka vätskeersättning och så vidare. Vätskeersättning. Nu kommer vi kampa och laga mat några dagar. Ja. Så då måste vi hitta rätt på hållbart, för det där finns det säkert. Ja, där finns det mycket som helst. Ja. Alltså i USA, vi ska ju käka hamburgare. Vi har ju köpt hamburgare. Ja. Men man är ju van vid så här hamburgardressing. Jag vet. Men vad finns alltså, det här? Alltså tänk dig sån här amerikansk dressing som jag har hemma som står American dressing. Ja, men det finns inte. Det vet jag inte säkert. Det är bara majonnäs. Men vet ni som tittar här, finns det någon dressing? Tipsa. Tipsa. Som är typ samma som hamburgardressing. Exakt, exakt. Ja. Skriv i kommentarerna. Jag tror att det är mycket majonnäs. Ja, det är mycket majonnäs. Ja. Annars slänger vi ihop en egen dressing. Ja. Men tipsa om någon god dressing. Ja. Det behöver vi. Every luck. Går det bra eller? Det var svårt att ta. Det var lunch, middag och frukost. Ja, det är lunch och middag. Va? Yeah. Gott. Lunch, middag. Hur många lökar behöver vi? Vi tar 3. Vi ska ju ha... Ta 3. 3 räcker det? Ja. Lökmos. Blippar du? Blipp! Ja. Åh, jäklar. Du är en riktig brödkille, eller? Jag är ju det. Jag älskar ju baguetter och grejer. Ja, herregud. Vi ska hitta de här chipsen också som vi åt. Ja. Bild på det måste vi göra. Ja, men vem var som tog bilden? Vi tar en på tomater. Vill du ha något sånt bara? Ta någon. Ja. Ja. Jag tror det var du som tog bild på chipspåsen på baren där. Den ska vi kolla och hitta den chipsen. Wow, kolla här. Alltså vad är det? Alltså när jag var liten så bakade jag såna här gelatinpuffkuddar med vända med kokos. Åh, undrar om det är det. Yum, tror jag mamma kallar det. Ja, ingen aning. Snowballs. Ja, alltså. Vi provar. Det är en liten förpackning. Ja, jätteliten. Det är största kartong jag sett. Är det folk pratar? Twinkies. Vi måste testa det. Vi provar Twinkies. Mm, gott. Ja, bra. Kolla här. Lika äckligt som alla. Vad först? Nej, alltså nej. Någon, nej men. Vad är det här? Någon. Kamba chocolate powder. Frosted chocolate powder sugar. Minimunkar. Oh. Alltså nu räcker det. Nu räcker det, nu räcker det, nu räcker det. Nu räcker det. Ja, alltså. Jag är ledsen, alltså jag ger upp nu. Tanken var att vi skulle stanna för att vi ska laga mer mat i bussen. Ja. Det löser jag aldrig sett så mycket. Men det där är också på ett sätt laga mat. In i och värma maten. Ja, jo. Det här hjälper mat. Väldigt mycket. Ja, ja. Men Johanna ska faktiskt göra någon löbisgryta grejer här. Just det. Det blir oj, oj. Det blir, vi ska laga mat i bussen nu. Okej. Okay. Ja, betoning på laga. Ja. Vad tänkte jag på... Men man ska inte göra som Lennie gjorde i alla fall.
Man ska inte köra AC'n. Nej. Och mikron samtidigt, då blåser man säkringen i kocken. Ja, det är därför du har säkrat upp en grill. Ja, nu jävlar har jag säkrat upp en grill. Finns det, vet du, det är jordnötter här? Alltså, vi behöver i salt när vi jobbar. Jo. Jag hittar inga jordnötter. Vi löser jordnötter. Tack. Knäpp en finger. Kolla. Jajamän. Den som letar den finner. Oh my god. Perfekt. Men måste vi göra lite salt nu under våra utredningar vi ska göra och lajvar och allt när det kommer den här resan. Ja, men exakt. Ja. Gott. Ja. Ska inte ha en kartong med chips? Nej. Nej. Salt. Salt. Vi ska köpa frukost. Alltså. Här är det här. Det är mat. Johanna ska laga mat. Du ska laga mat. Du ska laga mat. Du ska äta mat. Alltså det här, det här är jobbigast jag vet. Det är att handla. Det här är roligast jag vet. Är det? Ja. Det är han som har fyllt upp hela vagnen. Nej. Det är ni som skriker efter mat hela tiden. Vi har inte plats som jag kan säga. Nu är kylen och frysen full. Alltså vet du hur litet kylskåp du har? Ja. Men det är ditt jobb att pussla in det. Funyuns. Det är lökringar. Det är gott. Ja, det behöver inte vara i frysen. Det gillar du. Det vet jag. Funyuns. Jag har aldrig provat det där. Funyuns. Vi kan inte skanna kallt bara. Nej, nej, nej. Mm. Det var ingen gelatin. Nej. Nej, det var inte. Smörkräm säkert. Nej. Hörrni, vart ska vi ha de här grejerna då? Det går på ett upp. Det är därför vi håller på. Alla måste äta upp det här nu. Super. Alltså det är... Det är mycket grejer, men vi ska lösa det här nu. Ja. Innan vi åker, tänkte jag. Mm. Får man klappa dem? Vad vill du klappa för något? Åsnor. Åsnor? Ja. Vad är det åsnor? Men ni sa ju det! Jo, det finns åsnor. Där ute finns åsnor. Den ska du få. Låter de inte så? Jo. Säg igen. Jo. Googla på åsna. Men de låter väl inte ens? Det gör de ju. Där är de. Åsna. Jag måste gå dit. Jag följer med. Vart är mina skor? De är all over the place. Vart är de? Ja, det gör de. Hej, sötisar. Det är hästar. Är det hästar? Det där är hästar. Det där är en åsna. Det där är en åsna. Hej. Väldigt fin camping här, som sagt kan man, här är en pool också. Utomhuspool, 60 grader varmt. Inte dåligt, inte dåligt, inte. Security, känns lugnt här. Då är vi på en camping här, jag vet inte ens var vi är någonstans om jag ska vara helt ärlig. Det är ju på något, hur ska jag säga, Bellingham, något som är England. Jaha, eller Cowgirls. Där kanske vi ska gå. Ja. Vi har ställt bilen som du ser där, det är hus... Där uppe. Hus på sån där. Så nu ska vi bara leta efter en toalettdusch, för vi har inte duschat på ett tag och det är väldigt svettigt. Så det ska vi kolla in här hur det ser ut. Där kan du bada. Tja. Den där kanske bara bättre än förra. Den verkar vara en väldigt fin camping där. Ja, den här verkar vara väldigt, väldigt fin. Ja. Så att... där uppe har vi toaletter och så. Men vi ska vara här en stund, sen ska vi ta och åka faktiskt mot Conjuring-huset. Ja. Och ja, men kolla in lite där, se hur det ser ut där. Och hur förutsättningarna ser ut inför liven vi ska ha. Så det blir spännande, men nu
först kollar vi in toaletter, dusch och tvättmöjligheter då. Då går vi in på Cowboys då. Cowboys är vi. Cowboys. Mm, Junior Mint. Så där är det fullt. Nej då. Nej. Nej. Det där är våra chips. Tony? Ja. Det här är du som är ansvarig för den här lådan. Nej. Jag fattar liksom inte varför ni köper på er mer chips varje gång med andra. Vi vet att det går åt hela tiden. Men det har aldrig tagit slut. Nej, men tänk om man står här. Tänk om man står sen bara, och jag ska gå chip. Så är man inte smula kvar av burrito här. Eller burrito heter det. Burrito. Burrito. Ja, så här inne. Det hade varit katastrof här. Ja, verkligen. Ja. Ska du gå och bada? Nu går jag bada. Ja, jag kommer efter med kameran. Ja. Mm. Ja. Simtävling. Jag utlyser en simtävling. Från kant till kant. Innan jag går... Johanna går och lagar mat. Ja, men vi har inte fått det på film. Hello. Ja, men det... Härifrån dit bort till linan då. Ja. Okej, är ni med? Klara. Lenny får säga. Ja. Klara. Ja. Färdiga. Simma! Johan! Det var nästan rakt. Ja! Grattis Johan till vinsten! Kör ihop med Niklas! Hallå! Ja, nu var det vänt Johan. Du fattar att jag kommer redigera det här så att Johan vinner. Jag var ju tillbaka som ni såg, jag var ju där vart vänt. Gör en segergest Johan. Ja! Ja! Så! Jaha, hej! Jaså, står det inte? Va? Jag var för... Nej, eller vadå? Jag simmar före vattnet. Han stoppar mig. Jaha, ja, vad bra. Fy fan vad det här var underbart. Välkommen till Johannas mat och bak. Vad har vi på menyn idag? Löbiskryta. Löbiskryta. Mm. Kan du berätta steg för steg hur du ska gå tillväga? Vi ska steka champinjonerna. Mm. Massvis med smör. Ja, det har vi här. Och sen ska vi strimla det där. Mm. Vad är det här? Det är löbiff. Löbiff. Och sen ska vi krydda det med salt och peppar och lökpulver. Ja. Ska det få koka lite i vatten. Ja. Och sen ska vi hälla i grädde. Okej. Okay. Och du ska göra potatis. Oj, gott! Ja! Vi återkommer. Men jävlar Johanna. Har lite smör. Mm. Mm. Oh my god. Resan i USA fortsätter. I smörets tecken. Ja, bra. Det här är typ ändå det nyttigaste vi har ätit. Ja, det är det. Köttbuljongen, mot att de är så här jättesmå. Det är otroligt. En sån är typ en fjärdedel av våra hand. Jävlar. Mm. Ska du smaka? Mm. Nej. Jo. Ta den här. Du är seriös att du äter... Älskar köttbuljong. Jo, men inte så där. Jo. Mm. Var den bra? Det var jättegod, men vi behöver inget salt i den här. Nej, men var den bra? Mm. Oh my god, det är jättekonstigt. När jag står och lagar mat, jag står och lagar mat. Smaka. Det är bara kryddor. Nej. Samtidigt som lövgrytan puttrar och potatisen så har vi lite köttbitar här som vi ska göra en marinad till. Vi har olja, vi har lite kryddor, lök, vitlök, svartpeppar, soja. Det ska marineras i morgon. Det är svampen som ska ner i grytan. Alltså det här, det doftar otroligt här. Så där, då var marinaden för köttet klart. Puttra på bra i grytan. Det här var gott. Ja, eller hur? Äntligen hemlagad mat. Oh my god. Men det håller din klass, Lenny. Nej, fast det är Johanna som har gjort det. Ja, men det håller din klass ändå. Ja. Så hon är duktig man. Hon, bättre. Hon är bättre än mig. Är det här det nyttigaste vi har ätit på hela resan? Ja, även fast det är alltså 40% grädde. Ja. Plus halva smörpaketet. Ja. Så är det här ändå nyttigare. 100%. Mm. Var det gott?
skitgott. Ja, det var jättegott. Otroligt. Då hörni är vi framme vid, ja, bakom oss är The Conjuring huset. Alltså wow. En dröm, en bucket list bock på ett ställe som jag har drömt om att få åka till. Och nu står vi utanför här. Ja. Ja, det är alltså, kolla vart vi är. Ja. Fattar du vad vi har tagit oss? Det är helt galet. Och så kunna skicka tillbaka det här sen till Sverige live. Ja, helt galet. Det är så, nu ska vi bara kolla in huset, ser lite grann så att allting är klart inför direktsända spökjakten på fredag. Vilket datum har du koll? 8. Yeah! September kör vi. Ja. Hoppas att ni är med oss då, för det här vill ni inte missa. Ett av världens mest hemsökta hus, och LaxTon ska vara där och utreda och sända hem direkt till er. Ja.